Allstå där ute. Hejsan, hejsan på alla barnen. Hur är det där inne i tvn? Eller vart ni nu tillbringar er tid? Har ni grävt ner er i någon gammal videospel? Eller har ni gjort något annat idag? Lekt eller spelat fotboll? Ja, jag ska då läsa vidare i Nils Holgersson. Ni kommer ihåg, Nils var en otäck grabb. Han var elak och dum och drog katten i svansen och kastade träskor på korna. Men han blev förtrollad till en liten pojke, en liten tomte. Så här liten var han. Så kom det en massa vildgäss och han var ute på gården och han såg hur vildgässen lockade till sig en utav tamgässen, en utav de finaste tamgässen, flög iväg med vildgässen och då hoppade han upp på den och hängde sig fast. Och nu är han på en vildgås på väg norrut från Skåne. Ni kommer ihåg, han var ju skåning från Östra Vemmenhög. Be mamma och pappa och slå upp Östra Vemmenhög på kartan, i telefonen eller plattan eller på datorn. Ni vet, en sån här Google Maps som de kallar den nu för tiden. Okej, då fortsätter jag. Och nästa stycke, det heter Det rutiga tygstycket. Pojken, han blev så huvuddyr att han inte visste till sig på en lång stund. Luften ven och väste emot honom. Fingarna svingade och det brusade i fjädrarna som en hel storm. 13 gäss flög omkring honom. Alla flaxade och kacklade. Det dansade för hans ögon och det susade för hans öron. Han visste inte om de flög högt eller lågt. Eller vart det bar av med dem. Äntligen kom han så mycket till sans att han förstod att han borde taga reda på vart gässen förde honom. Men detta var inte så lätt, för han visste inte hur han skulle få mod att se ner. Han var alldeles säker på att han skulle få svindel om han försökte. Vildgässen for inte så särskilt högt, därför att den nykomna reskamraten inte kunde andas i den allra tunnaste luften. För hans skull flög de också lite långsammare än vanligt. Till sist tvingade pojken sig ändå att kasta en blick åt jorden till. Då tyckte han att under honom låg utbredd en stor duk som var indelad i en otroligt massa små och stora rutor. Men vart i all världen är jag nu kommen, undrade han. Han såg ingenting annat än en ruta vid ruta. Somliga var snea och somliga långsmala. Men överallt var det hörn och raka kanter. Ingenting var runt och ingenting var krokigt. Vad är det för ett stort rutigt stycke tyg som jag ser ner på, sa pojken för sig själv, utan att vänta att någon skulle svara. Men vildgässen som flög omkring honom ropade genast, åkrar och ängar, åkrar och ängar. Då förstod han att det stora rutiga tygstycket var den platta skånska jorden som han for fram över. Och han började begripa varför den såg så mångfärgad och rutig ut. De klargröna rutorna kände han först igen. Det var rågåkrarna som hade blivit sådda förra hösten och hade hållit sig gröna under snön. De gulgråa rutorna var stubbåkrar där det förra sommaren hade vuxit säd. De brunaktiga var gamla klövervallar och de svarta var tomma betland eller upplöjda trädesåkrar. De rutorna som var bruna med gula kanter var säkert bokskogar, för sådana
För i sådana så står de stora träden som växer mitt i skogen nakna om vintern. Men småbokarna som växer i skogsbrynet behåller de torra gulnade bladen ända till våren. Det fanns också mörka rutor med grått i mitten. Det var de stora kringbyggda gårdarna med de svartnande halmtaken och de stensatta gårdsplanerna. Och så fanns det rutor som var gröna i mitten och omgärdade med brut. Det var trädgårdarna där gräsmattorna redan började grönska, fast buskarna och träden som stod omkring dem ännu var i nakna och bruna barken. Pojken kunde inte låta bli att skratta när han såg hur rutigt allting var. Men när vildgässen hörde att han skrattade, ropade de liksom bestraffande: "Fruktbart och gott land! Fruktbart och gott land!" Pojken hade redan blivit allvarsam. Att du kan skratta, du som har råkat ut för den stora, allra förskräckligaste som kan hända en människa, tänkte han. Han höll sig allvarsam en stund, men snart kom han till att skratta igen. Allt eftersom han hade blivit van vid ritten och farten, så att han kunde tänka på annat än att hålla sig kvar på gåsryggen, började han att lägga märke till hur full luften var av fågelflockar som flög norrut. Och det var ett hojtande och ett ropande från flock till flock. "Ja, så ni har kommit över idag", skrek somliga. "Ja, vi har så", svarade gässen. "Hur tror ni att det står till med våren?" "Inte ett löv på träden och kallt vatten i sjöarna", kom det till svar. När gässen flög fram över ett ställe där det gick tamt fjäderfä ute, ropade de: "Vad heter gården? Vad heter gården?" Då sträckte tuppen upp huvudet och svarade: "Gården heter Liljärd i år som i fjol, i år som i fjol." De flesta stugorna hade väl namn efter sina ägare, så som det brukas i Skåne. Men istället för att svara att detta var Per Mattssons eller Ola Bossons, hittade tupparna på sådana namn som de tyckte var passande. De som bodde på de fattiga torp- och husmansställena ropade: "Den här gården heter Grynlösa." Och de som hörde till det allra fattigaste skrek: "Den här gården heter Tuggelite, Tuggelite, Tuggelite." De stora välbärgade bondgårdarna fick granna namn av tupparna, såsom Lyckåker och Äggeberga och Penningby. Men tupparna på herrgårdarna, de var för högfärdiga att hitta på något skämtsamt. En av dem gol och ropade med en kraft som om han ville höras ända upp till solen: "Detta är Dybäcks herrgård i år som i fjol, i år som i fjol." Och lite längre bort stod en som ropade: "Detta är Svaneholm, det måtte väl hela världen ha reda på." Pojken märkte att gässen inte flög sin väg rakt fram. De svävade hit och dit över hela Söderslätt, liksom var de glada att vara i Skåne igen och ville hälsa på i varenda gård. De kom till ett ställe där det stod några stora tunga byggnader med höga skorstenar och runt omkring dessa en mängd mindre hus. "Detta är Jordberga sockerbruk", ropade tupparna. "Detta är ju Jordberga sockerbruk." Pojken ryckte till där han satt på gåsryggen. Han borde ju ha känt igen det här stället. Det låg inte långt från hans hem och här hade han förra året haft plats som vaktarpåg. Men det var nog så att ingenting var så riktigt likt när man såg det så där uppifrån. Och tänk och tänk, Åsa Gåsapiga och lille Mats som var hans kamrater i fjol. Pojken skulle allt ha velat veta om de gick kvar här ännu. Vad skulle de ha sagt om de hade anat att han flög fram högt över deras huvuden? Så förlorade de Jordberga ur sikte och for bortöver åt Svedala och Skabersjö och tillbaka över Böringe kloster och Häckeberga. Pojken fick se mer av Skåne på den enda dagen än vad han hade sett förut under alla de år han hade levat.
När vildgässen råkade på tamgäss hade de som allra roligast. De flög då fram helt sakta och ropade neråt. Nu bär det till fjälls. Kommer ni med? Kommer ni med? Men tamgässen svarade. Vintern är kvar i landet. Ni är för tidigt ute. Far tillbaks, far tillbaks. Vildgässen sänkte sig för att de skulle höra bättre och ropade. Kom med så ska vi lära er att flyga och simma. Då blev tamgässen förargad och svarade inte med ett enda kvacklande. Men vildgässen sänkte sig ännu mer så att de nästan snuddade vid marken och sen höjde de sig blixtsnabbt som om de hade blivit förfärligt skrämda. Oj, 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 ropade de. Det var inga gäss, det var bara får, det var bara får. De på marken blev alldeles ursinniga och skrek. Måtte ni bli skjutna så många som ni är, så många som ni är. När pojken hörde allt detta skämtande så skrattade han. Så kom han ihåg hur illa han hade ställt till det för sig och då grät han. Men om en liten stund skrattade han på nytt. Aldrig förr hade han farit fram med så god fart och att rida fort och vilt. Det hade han alltid tyckt om. Och han hade förstås aldrig tänkt på att det kunde kännas så friskt som det gjorde upp i luften. Och att det steg upp från jorden en så god lukt av mylla och kåda. Och inte heller hade han tänkt på hur det kunde vara att färdas fram så där högt över jorden. Men det var liksom att flyga bort från bekymmer och sorger och förtretligheter av alla de slag som tänkas kunde. Och nästa gång då ska vi höra den här delen utav boken. Och då får vi träffa Akka. Ha det så bra. Sov gott. Och natt.